I nästa del av den här videon så behövs att ni kan använda creator code RamiBoyPlays i itemshoppen på Fortnite. Skicka DM till mig på Instagram när ni gör det, så hade det uppskattats sjukt jävla mycket. Så tillbaks till videon i alla fall. Let's go. Tjejshop och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Idag som ni ser så är det lite annorlunda video. Som ni ser på titeln så är det en reagerar på era lag. Det här är första gången jag gör det. Shoutout till my man, jag inte såg det, som kom på den här idén. Eller den här videoidén. Och jag kopierade den från honom innan ni började skriva det i kommentarsfältet. Yes, jag tar den från honom. Ja, ja. Så jag var live här på YouTube för några timmar sedan. Och jag sa till er att skicka era lag till mig, för att jag skulle reagera på dem i en video. Så jag tänkte det hade varit nice att testa den videoidén. För att jag har inga mer videoidéer. Så att i alla fall, glöm inte att följa mig på sociala medier, på Twitter, på Snapchat, på Instagram. Jag heter RamiBoyPlays överallt. Så gå in och följ mig där om ni vill vara med i liknande grejer i framtiden. Om ni vill skicka era lag och så vidare. Så att, yes, glöm inte att se upp kanalen och likea den här videon om ni tycker om den. Om ni inte redan ser upp kanalen, gör det, så har det varit riktigt nice. Så kör vi igång i videon, let's go. Okej, så här är första laget och den kommer från my man Carl. Han skickar den här till mig på Twitter och han säger ingenting, men det här är laget han skickar. Okej, det här är ett riktigt jävla nice lag. Så han har röd inform, Van Dijk, han har Blanc, han har Jedlin som högerback. Det här är ett riktigt fint lag, det är inte jättemycket mer man kan säga. Jag tror han bytte in-game på Martial och Alan, vilket är riktigt nice. För att han kör Alan som CDM. Annars ser det här laget ser riktigt nice ut. Din nästa uppgradering kanske kan bli din CDM Fabinho, om du har tänkt uppgradera någonting. Eller din nästa uppgradering då kan man tänka, eller så här, till någon icon eller någonting. Men det här laget ser riktigt nice ut. Ingenting jag kan säga. Jag tycker om detta laget jävligt mycket. William är fin. Hulk out nice. Talisca är riktigt bra också. Martial har inte jag testat än. Men han ser riktigt, riktigt fin ut. Hans guldkort i början av spelet var helt fantastisk. Samma sak med hans inform också. Så det här laget ser riktigt jävla nice ut. Om du kan få in De Gea i framtiden. Men annars ser det riktigt nice ut. Vi går vidare till nästa lag. Okej, nästa lag kommer från Hampus. Och det här, okej, det här är lite... Okej, så han kör alltså Company. Vilket jag inte är jättestort fan av. Eftersom hans pace. Men jag har spelat mot honom och han har varit ganska bra faktiskt. Så jag kommer inte klaga på den. Jag kommer inte klaga på Company. Sen så har han Salah, han har Rashford, den nya Bailey. Kortet på vänster forward. Han länkar upp honom med Goretzka och Brandt. Sen kör han Da Costa som vänsterback. Och Da Costa är riktigt, riktigt fin vänsterback faktiskt. Vänsterback, högerback. Jag har honom själv. Och jag tror han kan funka jävligt bra som vänsterback. Annars ser det här laget riktigt fint ut också. Inte jättemycket mer jag kan säga. Om du kan, försök uppgradera till Inform Goretzka. Eller om du har fått birthday Boateng, kanske kan få in det i laget. Men annars ser det riktigt fint ut faktiskt. Okej, här är tredje laget. Och vi har ett Premier League-lag. Lite fått birthday-kort och ett Rudiger-kort som jag själv har. Rudiger funkar jävligt stabilt där. Han har 85 Van Dijk. Okej, så nästa är okej, så jag är inte största fan av Valencia. Om du kan uppgradera den positionen, gör det, jag sätter 500k. Försök kanske få in typ en Bellerin Foot Birthday, vilken, jag tror det var Cannibal Bellerin. Eller typ kanske en, eller Auriers Champions League kort är riktigt nice också. Så att jag rekommenderar någon av dem. Eller Walker kanske till och med. Och sen sa du Mbappé, Martial, Sané. Riktigt nice trio där. Willian, jag tror du bytte formation in-game. Annars, det här laget ser också jävligt decent ut. Kanske uppgradera din vänsterback till hans inform. Eller typ någon Van Aanholt kanske. Hans footmanskort om du har den. Annars ser det också riktigt nice ut. Så vi går vidare till nästa lag. Så här är ett lite annorlunda lag som jag hade. Som jag inte kanske tycker om. Eller vissa positioner tycker jag inte om. Så till exempel din anfallare. Han borde inte finnas där. Tycker jag. Det du borde kanske göra. Är att du skaffar en annan forward. Som får länken. Jag vet inte riktigt vem man kan köra där. Kanske Werner. Men jag tror inte han får full kemi där då. Men jag rekommenderar att köra. Att hellre köra en riktig anfallare än Volland. Sen din Fred funkar inte nu när alla har såna sjuka lag som alla har just nu. Samma sak med din högerback. Kanske uppgradera den till typ Da Costa om du kan få tag i Da Costa. Eller Ta. Kanske uppgradera till Boateng. Det är ett bra lag annars, men
din målvakt kanske också uppgraderar in till kanske Neuer eller Ter Stegen. Jag ser att du inte har så jättemycket coins, men det första du kanske borde uppgradera är förmodligen din anfallare Volland eller typ din mittfältare. För jag tror inte man kan köra Fred som CDM eller centimit så här in, långt in i FIFA. Och det är april, snart maj. Det är april just nu, men ja, jag tror inte man kan köra med Fred så här sent in i FIFA. Men yes, vi går vidare till nästa lag. Okej, så det här är ett riktigt nice lag faktiskt. Det här är ett riktigt, riktigt fint lag. Han har Mbappé, Neymar och Best. Det är perfekt trio. Han har, jag vet inte vad den där centimetern heter. Han där franska vänster centimetern. Någonting hette han, jag minns inte. Riktigt stabil. Kanté och Willian. Sen så har han Mendy vänsterback. Van Dijk. Det är ett perfekt lag. Om du tycker om din högerback Farvad, ska du få in Lala. Laget ser helt fantastiskt ut. Jag har ändrat jättemycket här. Så ja. Okej, så vi har det här laget nu. Och den här killen har Ibrahimovic, Larsson och Ramsey. Ramsey, jag har precis gjort hans SPC. Och jag har kört en match med honom. Han var ganska bra faktiskt. Inget speciellt. 200k, kanske lite overpriced. Men jag är Arsenal fan, jag var tvungen att skaffa honom. Och han har även skaffat honom också. Han har Mané vänster mitt. Han har Cancelo, Arnold. Jag vet inte riktigt vad du gör med din högerback. Kör du... Intressant att veta ifall du kör Cancelo på höger mitt in-game. För att det hade inte jag rekommenderat faktiskt. Cancelo har Römmar som högerback och ingen annanstans enligt mig. Sen så har du Fabinhos röda kort röda inform som mittback. Mendy, Van Dijk. Kanske uppgradera Van Dijk till hans specialkort eller typ hans upgrade. Annars ser det ganska bra ut det här laget också. Okej, så den här killen. Okej, det här gillar jag. Det här laget gillar jag så fan. Han har Foot Birthday Boateng. Han har Primer Blanc. Han har 86. Ja, det här laget är så... Det är så nice lag. Det är riktigt... Det är ett sånt lag som jag hade kunnat göra. Sen har Pogba rörd i form också. Kan det bli bättre? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte det här kan bli bättre. Oh, okej. Okay, vi har lite icons här. Så, vänta lite. Vad fan gör Pelé som högerback? han har Aubameyang Foot Birthday. Hazard Player of the Month. Det är 3-4 icons. Riktigt fint lag. Fyra icons har han. Om man tar bort Pelé då. Ut med Pelé där. Jag vet inte riktigt vad han gör där, men det är ett nice lag också. Din nästa uppgradering kanske är Fabinho där eller Sanchez. Ja, det tycker jag i alla fall. Så det här laget är från Flexi Gamer my man, en av mina sponsorer på YouTube, members på YouTube, och han supportar kanalen sjukt mycket. Och det här är hans lag. Det här laget byggde jag och streamen till honom på min stream. Och det här laget byggde jag, okej? Okay? Jag och några som var inne i min chat. Han bytte såklart formation in-game till 4-2-3-1. Och det här är ett cheap lag faktiskt. 500k kostade det. Jag tror vi la in Promes Once to Watch som vänster mitt. Fast han har ju bytt hans Man of the Match där som ni ser. Så har Ben Yedder, Aubameyang, Torreira, Richarlison. Det här är ett riktigt nice, billigt 500k-lag. Och jag har inte ändrat jättemycket mer här. Din nästa uppgradering kanske är Gondogbia eller typ Bellerin kanske. Men annars ser det riktigt fint ut. Promes är helt sinnessjuk. Richarlison har jag hört jävligt mycket bra grejer om. Benjen är lika bra som vanligt. Aubameyang, Beast, Varane funkar, Fernandes funkar, Courtois, San Roberto Carlos, untradeable också. Så det är riktigt fint. Okej, så här har vi fått ett lag som är riktigt fint. Grejen är... Vänta. Okej, så han har skickat till han kör in-game. Okej, det är nice. Så det här är hans bänk. Och där är han kör in-game. Jag hade kanske inte kört Gerard faktiskt, om jag ska säga. Jag hade bytt ut Gerard. Får se, vilka har du som kan... Eller som på bänken? Du har... Ja, du kan ju fan köra typ Hulk eller Saliska som kan. Om inte Gerard funkar för dig. Och sen så har han rörd inform Aguero. Damn. Okej, okay, wow. Det här laget var riktigt nice. Okej, okay, shit. Så han har... Den trion där högerbacken, jag minns inte vad han heter nu, Fraud Rice, någonting sånt, jag minns inte vad han heter, men De Jong, De Ligt och den där högerbacken, riktigt fin trio. Sen så har han Mbappé på 8 kemi, Martial, Pogba, Hazard, Lingard, Lukaku. Okej, okay, jag tar tillbaka det där. Vad gör Lukaku där? Okej, okay, Lukaku förstör hela laget. Okej, okay, Lukaku ska inte vara där. Lukaku är ingen mittback. Och Lukaku hör inte hemma som mittback. Ut med det där kortet nu. Skaffa typ Bailly eller typ Lindelöf. Bort med det där kortet. Oh my god. Ta bort det där kortet nu. Ut med det där kortet. Förlåt, men
det går inte. Man kan inte ha Lukaku som mittback. Det funkar inte. Det funkar inte. Det är helt nej. Nej, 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 nej. Okej, så här har vi fått in ett till lag och det här är ett riktigt fint lag. Han har Suarez rörde in form och Van Dijk. Så att det här är nice. Sen, okej, jag ser lite förändringar som du måste göra här. Vänta, hur kör du in-game? Okej, så han kör så här in-game. Jag hade uppgraderat högerbacken, jag hade uppgraderat Piqué och försökt uppgradera Fabinho, tror jag, eller din vänsterback till typ någon inform. Men Lozano är riktigt bra på spelet faktiskt, jag har mött honom och han är sjuk. Och sen så har du Matador, Hernandez funkar också. Men annars ser det här riktigt nice ut. Jag hade som sagt uppgraderat din högerback och Piqué. Och sen kanske gått över till din vänsterback och fått typ hans inform eller någonting. Okej, här har vi ett till jävla lag. Holy shit, vilket nice lag. Damn. Okej, så han har röd Mbappé, han har Neymar, han har Nedved, Salah röd inform, Robertson röd inform. Han har Kanté, det här är ett riktigt sykt lag alltså. Jag hade kanske uppgraderat din Van Dijk till typ hans inform eller något, någon av hans specialkort. Det här är ett riktigt fint lag, alltså wow, GG, god damn. Okej, det här är sista laget som jag kommer reagera på idag. Vi har Aguero, Willian, Arnautovic. Okej, så det här är ett lag som jag... Okej, det här är ett riktigt nice lag. Okej, han har Lukaku här också. Ut med Lukaku nu, alltså ut, det går inte ens, nej, ta bort honom. Du kan typ byta in honom som typ anfaller eller någonting. Ut med Lukaku. Där kan du få in typ Sanchez Road to the Final-kort, hans Champions League-kort. Passar perfekt in där med Dembele och Aurier. Du har Donnarumma som är sjuk jävla målvakt. Kjellin, Alexandro, Alan, Foden, Arnautovic, Willian, Aguero och Dembele. Det är riktigt sicklar faktiskt. I alla fall, tack så fan för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att subscribe om du är ny och like den här videon om ni tyckte om den. Om ni vill se en del 2, likea och kommentera det i kommentarsfältet så vet jag det. Så glöm inte även följa mig på sociala medier, på Twitter, Instagram och Snapchat. Jag heter RamboyPlays överallt. Så yes, tack så fan för att ni tittade. Glöm inte att subscribe kanalen, likea och så får ni ha det så bra. Ses vi i nästa video. Ha det! Olivito, tror du var min vän? Du som bytes på kanalen, rappen den är brutal här. Jag bygger ett hus i staden, frågar mig om priser. Sen du tror du kan trading. Tänker bara på dig själv, tänker inte på de andra. Tänk vart du kommer ifrån. En video i månaden, långt innan han somnade. Oh shit, kolla hur lång han är. Videos utan tittare.